We don't mage. Han är på dig! Han är sleepar! Sleeping! Det gick ju jättefort. Ja, Qsen är sjukt snabba i rank nu. Det där var helt bisarrt. Det längsta är ju för tanks. Snabbaste för DPS nu. Det var faktiskt helt galet. Vet du vad? Tror jag hinner springa och hämta kaffe? Kaffet? Nej. Jag gör det. Okej, testa. Woo! Jag är tillbaka. Ja, snabbt det gick. Ja, jag hade... Kaffet var redan klart. Alltså, så att det... Ja, okej. Alltså man... jag har en Overwatch-keps i min kepslåda. Som jag borde... Ja, ha på mig kanske. Förresten, hej YouTube! Tittarna, ni kollar på Tave spelar. Jag har med mig Kenzo. Och vi spelar rankat. Jag är Anna. Han är sniper-kvinnan. A.K.A. Widowmaker. Ska vi se om vi får några coola plays? Alltså. Vi spelar i Grandmaster just nu, 100%. Är det så? Det var Grandmaster. Jag har inte varit här i den här ranken i Overwatch på väldigt, väldigt, väldigt länge. Så att, men det är bra. Då har vi Grandmaster-loggan i thumbnailen. Känns ju perfekt. Men gud vad de är duktiga. We don't mean. Han är på dig! Han är sleepar! Sleeping! Jag gissar på att jag dör. Jag håller på att fiskande settings här. Okej. Nu är det så här. Det var, vi kan skylla på mig. Det är lugnt alltså. Vadå? Torbjörn snipade precis mig. Han spelar, eller den spelar som Widowmaker dock. Okej, jag höjer mitt gaming-ljud. Stretchar. Och gör mig redo för tryhard. Nu när du har dödat några, då hinner jag fråga. Har du spelat något Call of Duty då? Nej, är det nya spelet bra? Det senaste. Jag har sett lite Modern Warfare 2 tror jag. Jag har faktiskt tyckt att det har varit riktigt, riktigt roligt. Att det har alltså, liksom levererat. Och nu, kan du skydda mig en sekund? Jag inser att jag måste ändra Anna, för jag råkade göra så att alla mina settings vart sämst. Så nu måste jag ändra hennes... vars fan ändrar jag sensitivityn? Ursäkta att jag svor! Vänta nu, Nana Boost, ja. Toggle zoom, här, relativ zoom and aim. Du kommer dö. Anna. Sorry. Oj. Hoppas de är okej med dig. Det var, alltså det sämsta jag gjort, det var så här bara, change to default. För jag trodde det skulle ändra bara till en gubbe, så ändrades alla. Ja, det resetter ju allting då. Jag vet, och jag hade precis sagt till mina tittare typ då så här på svenska. Jag bara, men jag ska göra en video med alla mina crosshair och inställningar och sånt. Ja, så det. Den videon är lite försenad nu. Aj. Ingen såg något. Nu är det nästan så att jag ligger på 220 frames per sekund. Det är nästan så jag behöver ett 40-90 nu. Alltså, det här går inte. Vad har du för monitor? Har du 240 Hz monitor? Ja, 240. Vad har du för GPU? Jag har en 3080 Ti, så det är verkligen inte det. Det är bara att jag... Vad kör du för inställningar? Kör du i max då? Nej, jag kör nog medium nu. Alltså, så att, okay. Men jag, alltså, absolut att jag kan sänka det. Det är bara så här. Ja, jag vill höra ett nytt grafikkort. Alltså. Sorry. Vad har du själv för specs? Liksom? 3090 sen senaste i9an. Jag uppdaterade min dator så jättelänge sen gjorde jag faktiskt. Ja. 3090, det hade varit ballt, men nu är man ju sugen på ett såklart. 4090 är ju mycket, mycket bättre. Ja, alltså, 4090 kostar också som en njure, så att det är... Ja, precis. Men jag tänkte att jag ska... Alltså faktiskt bygga en ny dator här. Jag är ju sponsrad av NZXT, så de har ju ett nytt moderkort, så då det enda jag behöver köpa nytt är en ny sån här Raptor Lake-processor, tänkte jag om köra. Mm. Fast du vill ha DDR5 också, då om du köper nytt moderkort, DDR5, nya RAM-minnena. Exakt, jo, men jag, det jo. Behöver jag i och för sig köpa nytt, det är sant ju. Ja. Oj. Jag försökte slå han, ja. Men vi har ändå hållit ganska bra. Inte så mycket tack vare mig kanske, men... You know, I do what I must. Ja, DDR5. Jag tänkte att jag ska bygga en helt vit dator. Jag har en helt svart gaming-dator nu med AMD-processor.
som jag är supernöjd med, men att jag tänkte det kan ju vara kul att testa nya Intel och vara redo med liksom redo med alla nya DDR5 och allting. Oh my god, relax. Oh, winnable. Relax, don't do it. Alltså jag är, alltså det är som att späcka UFO nu i Overwatch. Så bra jag känner jag mig. Det var ett skämt UFO. Inte väl. Face on me. Och nej, anti. Ja. Oj, nu kommer det någon. Alltså jag är sämst. Jag är verkligen inte bra på det här spelet just nu. Jag behöver gå i Overwatch-skola. Kens Overwatch-skolan. Bra, bygg. Woo! Woo! Oh. Det här är det roligaste Overwatch 2 jag har nästan haft, eftersom att jag, alltså så här, du som DPS och säkert din DPS-kompis, ni gör jättemycket och jag gör absolut ingenting, så att... Ja, jag körde faktiskt på mitt andra konto med, eller mot den här grabben och förlorade mot honom, ja. Med andra DPSen här. Det är så bra. Cassidy McCree here. Just det, han heter ju faktiskt Bet. Okej, okay, ska jag köra Anna igen eller är det... Det gick ju sådär. Det gick väl helt okej. Kör vilken du vill. Och så ska vi köra Kiriko eller Lucio eller Anna. Ja, alltså då vet du vad. Det blir en Anna igen alltså. Det är ändå hon som jag tog mig till topp 500 med. Okej. Okay. Du körde mycket tank för, gjorde du ju. Ja. Jag kommer ihåg att vi kom in i samma game förut på en av mina videor och då körde du Rissa, tror jag. Just det. Det var nog ett tag som, men jag alltid gillade att spela Zarya och Roadhog och men jag är inte så bra på, nu är det inte så många sköldgubbar, men jag är inte lika bra på någon med sköld alltså. Så. Men hon har ingen sköld längre nu. Nu har hon ju javelin. Exakt. Alltså ja, Orisa är ju, en bra Orisa är riktigt svår att spela emot tycker jag. Ja, alltså hon är odödlig, det är det. Hon tar ingen damage. Och sen har hon kan hon bli skalman också liksom. Ja, precis. Kom hit, du tjockis, kom. Hej, så. Nej! Okej, big, jag laddar om. Jag blir rätt så, det är lugnt. Nej, jag är faktiskt taggad. Det blir en ny gamingdator och så blir min gamla gamingdator blir min nya streamingdator, tänker jag. Eller vad ska jag säga. Du kommer att köra dual PC, för jag hade det förut, men jag bytte över till single PC för att ha en stark liksom CPU-GPU, så behöver man inte dual PC. Nej, alltså jag fattar det, och nu är det också så här, nu är liksom datorerna så himla bra, så alltså så här, CPU:n och allting, du behöver liksom inte ha det, men alltså jag tänkte, ja men nu jag kör det ett tag till dual PC tills det nya codex och allt det där är igång på något sätt. Så och då nu när jag ändå har möjligheten att ha en superduper fin liksom streamingdator också. Och en gamingdator, då har jag det. För nu har jag vant mig. Alla inställningar, allting är klart. Det är bara liksom flytta över. Så det får bli en sån rolig investering, tycker jag. Förstår. Ja, men jag har sett att du streamar nästan varje dag också. Så. Ja, exakt. Nu har jag har ju haft lite kämpigt med min hälsa. Så jag har väl inte kört lika mycket i år som jag brukar. Det har varit sån jäkla kämpigt life med... Nej, han var precis såklart. Jag tror vi kan vinna här nu. Det gjorde vi. Riktigt bra spelat, Tobias. Och såklart Kenzo. Du var helt hyfsad, skulle jag säga. Kreen här har 7000 damage redan. Oj, 7000. Han är nästan lika mycket som Roadhog alltså. Jag säger något på engelska. Oh my god! Kenzo, you're insane, dude! I can't believe it! This guy is for real? Nu kom det inte riktigt mer. Jag skulle göra så att du kunde ta med dig möjligtvis i en montagevideo.